dåligt att fan har specialte. Åh, tack farmor. Dricker du lite av farmors specialte? Det är piss. I love you, even if you are a human and I am a Navi. I want to make love to you in front of the tree of life. Vad fan? Hur fan är jag så ful tjej? Alltså, jag har sett så många fula tjejer i min dag. Det där måste ha varit en fulaste. Och jag trodde det var en jävla insekt i min godispåse, men det visade sig att det bara var lilla John här. Ja, du får inte vara där. Vill du ha resten av godiset? Nej. Ja, men hej då.